Välkomna hit till Biostocks studio här på Medicon Village. Idag har vi fått fint besök i studion. Jag sitter här med Kerstin Jakobsson som är vd för Medicon Village Innovation AB. Välkommen hit Kerstin, och till att börja med, vad kan du berätta om det här huset vi sitter i, The Spark? Det finns jättemycket att berätta om The Spark. Det vill säga, det är ju här det gnistrar, det är det här det tänder till. Men jag ska börja berätta lite om bakgrunden egentligen. Och vad är Medicon Village? För vi är ju en science park som nu snart har haft öppet i 8 år. Och det är AstraZenecas gamla forskningsanläggning som vi har gjort om till en science park när AstraZeneca bestämde sig för att flytta sin forskning till Göteborg. Under de här 8 åren i januari är det, så har vi gått från att vara 0 medlemmar här, medlem är lika med hyresgäst, men det är ett mindset. Och idag så är vi mer än 2200 personer som sitter här och i ungefär 150 bolag. Och det vill vi idag fira genom att ha den här spännande, fantastiska inflyttningsfesten i huset The Spark. Vad gör Medicon Village för era medlemmar? Vad vi gör, det är ju att vi skapar en miljö där vi har en blandning av akademi, forskning från Lunds universitet, vi har Region Skåne, vi har också bolagen, vi har innovationsstöd, vi har vår inkubator Smile exempelvis. Och det handlar om hur kan vi skapa den här miljön så att det gör det snabbare, enklare och mer framgångsrikt att gå från bra forskning till kommersiell framgång. Och det är den mixen som vi vill erbjuda våra medlemmar. Men också det här, för att det här är ju bolag för människors hälsa och bättre liv, eller life science. Och för att ta en bra idé och ta den vidare så krävs det ofta infrastruktur, det krävs avancerade labb, det krävs avancerade analysinstrument, men också kompetens att kunna använda de här labben, kompetens att kunna använda de här instrumenten. Och det finns, och det kan man erbjuda vi på Medicon Village, vilket gör att vi idag har så många framgångsrika bolag här. Hur många bolag är det som är aktiva här på Medicon Village? Drygt 150 bolag, och då delar jag upp dem i tjänstebolag och i utvecklingsbolag. Tjänstebolagen är extremt viktiga, för vi vill ge det lilla bolaget till stora bolagets före. De har inte en sån här fantastisk studio. Vi behöver den här typen av aktörer som hjälper bolagen att bli synliga. Men det kan också vara HR, det kan vara finansiering. Så därför är mixen av utvecklingsbolag och tjänstebolag extremt viktig. Och vi säger 50-50 ungefär som vi har idag. Du nämnde ju miljö innan, och ni skapar en miljö här på Medicon Village, och ett extremt konkret sätt att skapa miljö på, det är ju faktiskt att bygga ett hus. Och om man säger, vad är bakgrunden till att ni gjorde den här stora satsningen på The Spark? Två anledningar egentligen. Ett, att vi har så många bolag som är framgångsrika och behöver mer kontor. De behövde mer kontor, men också enklare labb, inte så många av våra extremt avancerade laboratorier. Men det var också att Trial Form Support, ett CRO-bolag i Lund som behövde nya lokaler. Vi hade inga lokaler då, för bolagen här hade expanderat så mycket och de behövde lokaler så snabbt. Vi kunde inte bygga det här huset lika snabbt som de behövde lokaler. Så de satt i temporära. Så att de var det första bolaget som flyttade in här. Så tack vare att det fanns det här behovet i Lund så kunde vi bygga huset. Med miljön i fokus, det här huset är ju byggt på ett sätt, det är väldigt öppna ytor, det finns en bistro, det finns många ytor för möten. Det känns som att ni har byggt det här huset med möten i fokus, stämmer det? Alltså det är så här att under de här åren sedan vi öppnade Medicon Village så har vi ju våra medlemmar, de talar ju om vad de behöver, de är ganska tydliga där. Och vi har också sett vad är våra svagheter i, även om vi inte har pratat om det alltid så mycket, så har vi ju sett att tänk om vi kunde bygga om eller vi kunde göra så här på det här sättet, då kunde vi öka möjligheten för medlemmarna att träffa varandra. Det här med intersection, det vill säga när olika kompetenser möter varandra. Och när vi då fick möjlighet att bygga ett eget hus, att inte bara ta över som vi har gjort på de nästan drygt 120 000 kvadratmeterna som vi köpte från AstraZeneca. Då var hur kan vi skapa en mötesplats för nya medlemmar, för gamla medlemmar. Det här intersection, olika kompetenser.
Och då var så här, många tänkte, ja men då sätter vi ni väl alla små bolag allra högst upp. Nja, sa vi. Det är ju så här att när bolagen växer, när man blir mer än 5-6 personer, kanske 10, då får man en betydligt större behov av att stänga in sig. Man vill bygga sin egen kultur, man vill ha sitt konferensrum, låt stå. Man vill inte dela så mycket med andra bolag. Och då sa vi att ju större bolag man är, desto högre upp sitter man i huset. Men låt oss på första och andra våningen skapa en öppenhet. Så på första våningen här finns bland annat ett hälsocenter med fysioterapeuter. Ni sitter här också. Det finns en bistro, det är Bistro Merge, så man kan gå in och ta en lunch eller på torsdagen after work. Men också ett konferenscentra, för vi visste att vi behövde komplettera de konferensrum vi hade. Sen kan man ta den fantastiska stora trappan upp och så kommer man upp i en öppen yta där alla medlemmar på Medicom Village kan träffas och så kan man ta en kopp kaffe tillsammans. Är man sen ett litet bolag så kan man ta sitt kort och så går man in i vad vi kallar för business to business. Där vi erbjuder, jag kallar det ungefär all inclusive, som när man åker på solsemester. Det vill säga, men då innebär att man har allt inklusive, det vill säga kontor, kontorsmöbler, konferensrum. Men så får man något extra. Man får nya kollegor. Den här öppenheten och möjligheten att mötas, det gäller ju inte bara medlemmarna. Jag förstår. Det har gjorts en del förändringar om man ser externt också. Vad kan du berätta om det? Alltså det är ju, ska vi säga, det nya Medicom Village. Framtidens Medicom Village som är en öppenhet. Vi ska ju komma ihåg att när vi öppnade här så var det ju tomt nästan i alla hus. Vi gick runt och tjoade på varandra. Vi var 10 personer som satt i restauranger. Spöklikt nästan. Ja, nästan. Och då var det ju viktigt att vi byggde den här communityn. Och då fanns det ju ett behov av att stänga in sig också för att se till att säkerställa och alla träffar andra. Nu är vi så etablerade och vi kan öppna upp och vi kan vara mycket, mycket generösare, mycket mer inbjudande. Så att jag skulle vilja säga inte bara det merch, det här huset, utan vi har torget, Lunds nya torg. Vi har ett staket som vi har plockat ner också, allt för att skapa den här öppenheten. Så det är Medicom Village framtid. Det är en betydligt mer öppet. Innan jag släpper iväg det för att sätta igång festligheterna här idag. Du kommer väl äta tårta förresten? Ja, absolut. Det kan du räkna med. Hela gänget från Bios då kommer. Så just du nämnde framtiden. Och det är ju lite intressant att höra. När ni nu har, vi är vid en punkt där man gör en inflyttningsfest. Det är ett startskott kan man säga på ett sätt. Hur ser framtiden ut här på Medicom Village? Nya satsningar på gång och så vidare? Det är så här. När vi öppnade då för snart 8 år sedan så pratade vi om hälsokedjan. Det vill säga vi vill ha från prevention till diagnostik, vård och behandling. Men vi pratar också om värdekedjan. Det vill säga vi vill ha forskning, innovation och företagande. Tittar vi på värdekedjan så har vi idag en bra mix. Men tittar vi på hälsokedjan, vad vi har saknat, det är kring vård. Den sista pusselbiten, jag ska inte säga sista, en av de sena pusselbitarna är att nästa år, till nästa sommar, så öppnar Peritus-kliniken där vi får med fokus på cancer. Och kommer att vara, ska säga, inte världsliga, kommer att ha det, en av de absolut främsta klinikerna i Sverige och privat, där man då satsar på den absolut och den världsledande utrustningen för att kunna göra bra operationer. Inom onkologi? Onkologi, ja. Och prostat har fokus. Det är ju fantastiskt. Och då skulle jag vilja säga, det här var ju Mats Paulssons vision. Vi ägs av en stiftelse där Mats Paulsson hade skänkt 100 miljoner. Och Mats Paulssons vision var att ha ett rosa hus och ett blått hus. Och vi är på väg dit med den här kliniken. Så det är ett första steg att få det rosa och det blå huset. Man kan inte annat än önska lycka till med alla framtidsplaner. Det är ju säkerligen så att den här nya kliniken kommer att göra stor nytta. Idag firar vi att det är inflyttning. Stort tack för att du kom hit idag, Kerstin. För att du tog dig tid. Tack så mycket. Tack.